Ytterligare en bra hörna som styrs i mål. Det är Mimmi Engberg i Täby som är sist på bollen. Montes Jocka ska slå hörna. BP har 5 spelare i straffområdet. Bollen är långt. Den går direkt i mål! Vilket mål av Estibaliz Montes de Oca. Hon skruvar in hörnan. Direkt.